Är din målmarknad de köp lyssna svenskarna? Då ska du lyssna extra noga nu. 2016, tredje kvartalet, ökade den svenska efterfrågan med 22,7% i Spanien. Och det är dessa kunder som vi vill hjälpa dig att hitta. Läsarna kommer få mycket information om köpeprocessen, juridiska saker och allt annat de behöver få reda på. Så missa inte chansen att nå alla svenskar som vill ha en pärla i Spanien. Annonsera i en Sweco Mars.